Tjenis. Nu kommer något jätteförskräckligt att hända. Ni som känner mig kanske är vana eller vet att jag inte oftast brukar fråga för tjänster. Nu ska jag och Anna gå till 3 grannar och fråga om någon kan vara goda och skriva på här. För att jag kommer att överraska Cameron med en flaggstång. Och så här fint kommer det bli. Fattar ni? Jag är så nervös. Jag tänkte antingen ska jag ta med en flaska vin nu och säga det här får ni om ni skriver under. Eller kommer jag säga tack så jättemycket men jag tog inte med en flaska vin nu för jag visste inte om ni föredrar rött eller vitt. Men jag är så jäkla nervös. Så kan ni hålla tummarna så får vi se hur många grannar vi får. Den här fortsättningen följer. Tjenis!